Jag har Vad tänker du, Ann från veckans brott? Jag tänker att jag vill läsa domen i dess helhet. Det är alltså en person som har dömts för att de har lämnat blodspår på platsen. Det polisen har sagt i många år är ju att kraven på teknisk bevisning eh, har blivit allt högre i svenska tingsrätter. Eh, vilket också betyder att utredningarna blir omfattande. Och det, det är ju säkert jättebra ur ett rättssäkert perspektiv. Men jag förväntar mig eh, att åklagaren överklagar. Jag kan tänka mig att 17-åringens eh, försvarsadvokat även, åklaga, eh, även överklagar. Mm. Men du, Vad är det som ligger bakom de här bilbränderna, egentligen, när man pratar om det i stort helhetsperspektiv? Ja, generellt så finns ett område där brottslighet utbrett generellt sett till liksom genomsnittet i, i Sverige, ehm, så anser man att bilbränderna bara hör, det hör till den här liksom problembilden. Ehm, Sen var den här videon som skickades till Expressen då, precis innan bilbränderna. Vi kan inte säga med 100 säkerhet att det var personerna var inblandade. Det är sig sannolikt, men vi vet inte. Som pratade om behandlar ni oss som djur så beter vi oss som djur. Vem oss är och vad den här behandlingen består i inte så tydligt. Men man nämner bland annat att socialtjänsten eh, om som händer har barn då. Mm. Det finns ju... Alltså ett skäl till att folk inte bryr sig om politikerna är ju för att de tillhör dem. Skälet till att vi ofta betraktas, vi journalister, betraktas med skepsis och typ vad vill du och varför jag är jag av det här? Det är ju för att vi anses tillhöra majoritetssamhället också. Polisen också. Så det finns ju ofta en utbredd känsla av att man inte riktigt tillhör det större samhället. Samtidigt är det ju så, vilket så jag tror att folk glömmer, att bara för ett område är utsatt så betyder det inte att alla personerna i det området beter sig på det här sättet. Så alltså, det är ofta väldigt... Men det man till exempel ser ju, men där man ser ju... Det fanns en studie för ett par år sedan. Det är, är det stor segregering, är det många personer som får hjälp av eh, socialtjänsten och är det hög andel ungdomar i ett område så är det extra sårbart för eh, både liksom organiserad brottslighet men även då social...